Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är nummer ett Laban Lager som är kvickast. Utifrån kommer fem Jojo 6 Stig for Ember. Där bakom sedan nummer tre Al Pacino. Nummer sju Hazard in, längre ut åtta Bullseyes. Ett Laban Lager leder med tre Al Pacino i rygg via tredje spår 6 Stig for Ember. En längre ut nummer åtta Bullseyes. I andra spår sedan nummer fem Stig for Ember. Sedan har invändigt fyra Andover Heaven, utvändigt sju Hazard in. Laban Lager i ledningen nu med åtta Bullseyes på utsidan. Ryggledaren tre Al Pacino. I andra spår nummer sex Stig for Ember. I rygg där nummer fem Jojo. Invändigt fyra Andover Heaven. Nummer ett, Laban Lager leder. Utvändigt finns nummer åtta, Bullseyes. Då kommer via tredje spår nummer nio, Valerain. Och når upp utvändigt om ett, Laban Lager. Vi börjar sista varvet med ett, Laban Lager och nio, Valerain. Före nummer tre, Al Pacino och åtta, Bullseyes. Sedan har vi fyra, Andover Heaven 6, Stig for Ember. I rygg där fem, Jojo. Invändigt sedan i fjärde par nummer två King Oliver. Sedan har vi nummer 12 kommer lång och sju Hazard in. Sedan också 10 Gnags och 11 DJ Spritz. Sida vid sida då, mitt på sista bort så långsidan. Nummer 1 Laban Lager och 9 Valerain. Där bakom 8 Bullseyes. Som fjärde häst sedan nummer 6 Stig for Ember. I spåren kommer nummer 11 DJ Spritz. Hästarna ska in i sista kurvan med favoriten nummer ett, Laban Lager i ledning. Före nio, Valerain. Fram då som tredje häst nummer 11, DJ Spritz. Ett Laban Lager har ryckt undan någon längd nu före nummer 11, DJ Spritz. Hästarna strax kommer in på upploppet. Nummer ett, Laban Lager före nummer 11, DJ Spritz. Ett Laban Lager leder före nummer 11, DJ Spritz. Ett Laban Lager före nummer 11, DJ Spritz. Nummer ett, Laban Lager.